Hej, så vi är framme vid säsongens sista äventyr som är ett lagom blandat men riktigt fett program som vi har framför oss. Jag står nu i Globen i Stockholm där världens hittills största actionsportgala inomhus just har ägt rum. Och ni kommer få se det bästa av de bästa lite senare. Så ska vi följa med ett par killar som satte brädan på ryggen, knatade ut i bergen, sov i snögrottor och åkte helt orörd snö. Men först ska vi norrut. Och då menar jag riktigt långt norrut. Kebnekaise närmare bestämt. 28 timmars järnvägsresa för oss från Stockholm till det stadsliknande municipalsamhället Kiruna, åtskilliga mil norr om polcirkeln. Från Kiruna ämnar vi oss till Kebnekaise turiststation och därifrån upp till den eviga snön på Kebnekaises högsta topp. Kebnekaise turiststation ligger i den imponerande Latjodalen 600 meter över havet. Den uppfördes 1907 och påbyggdes 1923. Stugan rymmer 24 bäddar, storstuga och kök med mera. Föreståndarinnan, fröken Göransson, såg just inte ut som hon tyckte det var besvärligt att få så många gäster. Hon är nämligen specialist på vildmarkshushåll. Sällskapet passerar Tarfalladalen med dess göklar. Den vänstra av fjällspetsarna är sydtoppen i Kebnekaise-massivet. Att ensam ge sig ut i den stora vitheten är naturligtvis inte tillrådligt. Man kan råka ut för snöstorm, snöblindhet, man kan gå vilse, bryta skidorna, man kan råka ut för snöskred! Nu för tiden finns det hygglig bilväg ända till Nikkaluokta, men därifrån så får man, om man inte har tillgång till skoter, antingen beställa bandvagnen eller helt enkelt skida de två sista milen till fjällstationen som har blivit större och faktiskt förökat sig lite. Men huvudbyggnaden består fortfarande, i alla fall till vissa delar, av det gamla stenhuset. Här råder det kanske inte febril, men dock aktivitet i stort sett året runt med högalpina kurser. Och så givetvis klättring av olika slag. Klättringen har ju vuxit sig ganska stark i Sverige de sista åren. Och isklättringen har blivit så att säga kommit på köpet av det hela. För nu kan man gå klätterkurs lite var som helst i Sverige. Alltså vanlig klippklätterkurs. Men just isklättringen, det här alpina när man har lite snö och is och riktiga berg. Det finns inte så mycket ställen man kan göra det och få lära sig det. Och Kebnekaise är ju ett klassiskt område och man har haft mycket kursverksamhet här länge. Vad är det som gör isklättring så speciellt? Ja, det är svårt att säga, men det är oerhört mycket faktorer som spelar in. För det första så det går inte att göra artificiellt i princip. Det finns visserligen nere i Europa, de har lyckats få till artificiella isfall, men annars är man är böjd att ge sig iväg ut i naturen och hitta sådana här frusna vattenfall. Och det är en klättring som är oerhört extrem. Man måste ha mycket vassa prylar och man måste ha god kännedom om vad man håller på med. Det är kanske det som är mest lockande, att det är så fränt och så extremt helt enkelt. Så, och så är det bara i med repet här och fira ner. Och de här är väldigt stark. Det är ganska tungt, det är jättetungt. Det man använder muskler som man inte riktigt är van med. Det är mycket axlar och rygg. Så det är väldigt fysiskt, man ska vara snabb i händerna. Och det är väldigt tungt där, men det är väldigt roligt. Jag tror fler tjejer skulle klara av att göra det. Vad tycker du bäst om? Jag föredrar faktiskt klippa, men det är så olika saker. För klippa det är mer den här smidigheten. Där är ju tjejer. Där är det ingen skillnad på killar och tjejer alls. Där är det mer smidighet, det är inte så mycket styrka. Men här i början när man klättrar i så är det mycket styrka, tror jag. Men sen kan man nog lära upp sig så att det blir lika lätt att klättra i som klippa. Mm. Men jag tycker ju om hela det här, just att man gör en anmarsch, det är snö, det är lite tuffa förhållanden och så klättrar man. Det tycker jag är roligt. Kursen kommer att avslutas med att man ska ta sig upp för Elsas fall, som den här vintern innebär ganska varierad klättring. Känns gött. Ja, bättre än så här. Nej, det blir fan inte bättre än så här.
Inte det minsta nervös? Nej, inte än. Kanske därför. Om vi ska leda någonting får vi se. Klättring är alltid farlig. Den som tror något annat, ja, tror fel kan man säga. Men det går ju att minimera risken. Om det är mycket det vi lär ut här. Säkerhetstekniken och hur man använder rep och hur man sätter säkringar. Sen är det ju, måste det ju vara mycket omdöme och fjällsäkerhet och snö- och lavinkunskap. Sånt där som man också måste ha med sig. Och de här sakerna bakar vi in i kursen så att det blir väldigt mycket säkerhetstänkande då. Men riskerna går ju aldrig ut i slutet. Har du varit rädd någon gång när du håller på? Det har man alltid varit. Alla klättrare har det rädd. Annars skulle man aldrig, tror jag, känna någon tjusning heller av att ha klarat av någonting. Men det är som en viss kittling det där i kroppen att klara av någonting som man, alltså, är riktigt läskigt. För skulle man inte ha någon rädsla, skulle man inte ha någon respekt, och då blir man aldrig långlivad som klättrare. Ibland tar man en paus i träningen och roar sig med annat. Här uppför Gösta Olander och dubbla Vasaloppssegaren Arthur Häggblad en liten parodi på det moderna iglosvärmeriet. Utan att nämnvärt röra läpparna talar man hemgjord eskimoiska. Så här låter det. Och för alla er oroliga själar där hemma så kan jag säga att alla kursdeltagarna klarar sig helskinnade både upp och ner för isfallet som är uppkallat efter det gamla föreståndarinnan Elsa Göransson. Nästa inslag handlar också om klättring, fast ändå inte, fast gör det. Fast det blir inte just klättring. Det handlar inte enbart om klättring, det är i och för sig brant upp när vi går. Det handlar om när vi tar oss till Ramundberg i Helax, Sveriges sydligaste glaciär, 1793. 8 meter och sånt är det ungefär. Högt berg och kallt är det. Och så grev vi in oss i snön i bivack, så bivack över natten efter jag promenerar upp. Och så åker vi ner orörd snö. Det är bra åkning, fast det är kanske upplevelsen som är det absolut roligaste. Gå omkring i naturen och kolla på vad som händer. Det är ett roligt reportage helt enkelt, tycker jag. Jag önskar vara med, vi får nöja oss med att kolla på det. Att sträva mot toppen för att få belöning när man åker ner är en av anledningarna till att gå på fjällvandring. Framtidens fjällvandrare använder kanske som här snöskor och snöbrädor istället för traditionella turskidor. Helhetsupplevelsen. Får vara i fred ute på berget med sina kamrater. De man tycker om att umgås med. Det är helt klar annan sak. Man samlar ihop ett gäng. Bestämmer sig för någonting. Och sen tar man upp matchen mot berget helt enkelt. Målet för denna fjällvandring eller hikingtur är Helax. Sveriges sydligaste glaciär med en topp på 1792 meter över havet. Det är en lite annorlunda upplevelse. Det är tystnaden och så går man upp där och trivs med kamrater och fikar lite. Så det är bara kul att göra det annorlunda. Vad man måste ha med sig på en dagstur när man ska upp på Helax, det är väl då snöskor och ett par ordentliga teleskopstavar för att hjälpa till på vägen upp. En bra ryggsäck att bära brädan med och ha med sig lite dryck.
lite energi, choklad, kanske några mackor. Det är en ganska lång färd på 850 fallmeter cirka, vilket tar ett antal timmar. Om man ska gräva en bevack så behöver man gott om tid och hyfsat bra spare. Bra att hitta en driva som ligger helst i lä med mycket snö. Man kan ha en sond, kolla snödjupet, se så att det finns snö att ta. Så inte gräva halva bevacken i flera timmar och sen har inte plats med mer. Så man uppe på fjället och då är det viktigt att man gräver ner tältet så att det står lite vindskyddat. Man bygger ett vindskydd runt omkring så att det inte blir igensnöat. Så att det är viktigt att man har koll på sina grejer innan man går och lägger sig. För att de kommer definitivt inte se ut att stå där dagen efter om det är riktigt ruskväder på natten. Här kan man sova. Här sover vi. De sover i tältet. Ja, här är det varmare. Vi har mackor och kortspel. Och så har vi lätt öl med oss. Man kan inte dricka något mera på fjället, för då kan det gå illa. Ja. Här grävde Anders kanske 5 timmar. Ja, nej, 4 timmar. Jag grävde också. Elak som är... Ja, jag tar så här. Sveriges högsta topp söder om Sarek. 1797 meter. Sen med tanke på att vi åker bräda ner för så det är det ultimata redskapet ut för helt klart. Det spelar ingen roll vad det är för i stort sett. Men bristande skador på telemarksskidor och man har gått upp med stighudar. Det är ingen promenad i parken riktigt. Så. Men snowboard är det ju det. Då är det lugnt. Men vadå, det är inte bara åkningen, det är själva grejen. Det är en känsla. Ja. Vi är ute på luffen liksom. Vi är ute och fixar och trixar och har oss. Man måste testa lite grann. Lite olika saker. Nu kan man säga att man har bott inne mitt inne i ett kylskåp mitt i backen. Så här. Ja, vi har faktiskt bättre här än vad de har i tältet. Det kan jag säga. Det har de hemma också. Mm. När man sover i tält så är det viktigt att tänka på en del saker. För det första kan man ju berätta att det inte är speciellt obehagligt på något sätt. Och det i och för sig är, blåser det 25 sekundmeter och snöar så är det kanske inte så jättebehagligt, men det är definitivt så att man klarar av det. Och vet man vad man ska göra så är det inga problem. Och har man ett litet gasolkök eller vad man nu har så kan man sitta där inne i tältet och fixa käk och sådär. Det är ganska trevligt faktiskt. Folk som känner till området där en glas är. Det är en utmaning. Du utmanar dig själv och berget. Det blir en total upplevelse. Det finns ingenting du kan jämföra med. Det här är en helt annan värld.
Som jag sa i början av programmet så har alltså just Super Session, de här jättestora actionsporttävlingarna här i Globen, de har precis avslutats. Det har varit 4 väldigt intensiva timmar som vi har varit med om. Mm, nu röjer de ner alltihopa, bara förstör. Mm-hmm. Allt de har byggt upp raserar de. Vi tänkte bjuda på det göttaste av de här 4, att jag komprimerar dem lite grann till ett par minuter. Men vi tar och backar tillbaka lite och börjar med att titta på hur det såg ut redan igår. Man jobbar och jobbar, och i alla fall så här mot slutet är folk igång i stort sett dygnet runt. Ramper för miljoner byggs och 70 lastbilar snö som skrapats av från isränkar och berg lite runt om i landet ska givetvis skottas. Är det mycket då? Ja, det är ganska mycket nu. Hur länge är det kvar? Ja. Har du startat nedräkningen? Ja, vi är färdiga på söndag 8:00. Då är det över. Jag ringer dig. Det är trist. Hej. Men på lördag blir det kul. Åkarna strömmar till för att kolla läget lite, och man känner lite att nervositeten börjar hänga i luften. Det är lugnt faktiskt. Det är så farligt. Låtsas vara nervös. Så man kan ligga på samma nivå typ i 3-4 dagar, så låtsas man vara nervös. Och sen när man väl ska tävla, där är man inte så nervös. Tycker man, för att man har tränat på att vara nervös nu typ i 2 veckor. Man får lite känslan av en klassresa eller en klassåterträff eller något. Det är folk som inte har setts på länge som får ses igen. Det är åkarmöten, PR-jippon och presskonferenser. The only reason I keep going is because I still feel like I can. So I just keep doing it until my body won't let me do it anymore. And to be part of events like this is an honor. You know, to be through one generation and get to be part of something like this. It's just an honor to get to do it again. Vi är världens bästa åkare här, både i skateboard och snowboard. Vi saknar Terje tyvärr på grund av att han har gjort hela höften. Men i skateboard så har det aldrig varit så här heta namn som har åkt tillsammans någon gång. Alltså, utan... Åkarna är nöjda? Det tror jag. De känns, alla jag pratar med känns jättenöjda. Lite stressade av tempot, det kanske de inte är vana med. Men vi ser det här mer som en show än en tävling. A great time, man. It's like just watching the skateboarders go off, you know, and I rarely get to see snowboard competitions like this, you know, so it's I'm having a great time just kind of spectating, and then when they say go, I get to drop in and do some runs, so having a good time. Is it always cool? Is it always fun to be a pro? Yeah, I guess. I mean, it's just fun to ride in general. I don't think it matters if you're pro or not, you know. I guess if you ride as much as I have or you know, as long as I have, you eventually can turn pro and then just pursue riding and having a good time. But I think being pro, it presents a lot more opportunities like this to be a part of events, great events like this. So you don't have any feeling of pressure or stuff like that? Oh yeah, you always have pressure. You always have, especially doing demos, you know. And when you're being promoted, you have definitely have a lot of pressure to live up to expectations of people that's come to watch you and stuff. So you know, hopefully I'll be able to do a good show. And I'm a little sore in the shoulder, but you know, I'll see how it turns out. I'll try to do my best. Yeah, BMX riding, it's a lifestyle. It's a, you know, it's a way of life. I guess it's almost a religion to some, you know, like you just, it's your art, your passion. It's just what you do, you know. I skate-tävlingen körde man en halvtimmes jam som innebär att åkarna hinner få en typ en 5 åk var som bedöms av en hel stab med domare. Okay, guys.
ära, ännu mer berömmelse och en stor prischeck på $15,000 gick alltså till amerikanen Andy McDonald. To be in a competition like this because he's so big, he's skateboarding, BMX, snowboarding together and so many people, and it's super cool because everybody is in good mood and party, and that's what I like, you know. It's not really like only competition, it's also fun. So which part do you like the most? I mean, skateboarding, snowboarding, what do you like, which one do you like to watch the most? For sure the skateboarding is so sick, these guys are going so crazy. And BMX for sure too. I mean, everybody's going crazy here. The snowboarders, the inliners, everybody, so. But it doesn't feel like a competition. It doesn't really feel like competition, no. Because it's just more like you try to give a good show to the people. Session 1997 vanns alltså enormt överraskande av Trevor Andrews från Kanada. Enormt kul, hade du tippat det? Nej, jag hade aldrig trott faktiskt. Han åkte bra, han förtjänade. Verkligen. Ingen nästan ens visste vem Kahn är. Och så kom han in och dominerar bort världseliten på ett bräd och går hem $50,000 rikare. Bra gjort. Ett ärofullt sätt att avsluta äventyrssäsong på, tycker jag. Ha det så bra vid jul och nyår. Och glöm inte att vi är tillbaka i februari. Ha det bra. Hej. Från klippiga bergen i Kanada, äventyrarnas egen Oscarsgala. Se de största stjärnorna i de bästa filmerna.